Vi gjorde en utflykt till parken zoo. Lyssna och skriv. Facit. En dag i parken zoo. Nu ska jag berätta om en trevlig utflykt till parken zoo. I fredags var jag och min kurs B i parken zoo. Vädret var perfekt. Det var varmt men inte för soligt. Vi träffades utanför entrén 9.45 förutom en 7-sovare som kom 10.15. Några elever hade sina barn med sig, så vi var ungefär 20 personer. Vi började med att titta på djuren. Vi såg apor, tigrar, sköldpaddor, surikater, lejon, flodhästar och mycket mer. Vi såg djur både inomhus och utomhus. Jag tyckte gibbonaporna var roligast eftersom de hoppar så roligt i träden. Vi fikade tillsammans och vi fick smaka kryddigt kaffe som Moain bjöd på. Det var gott men starkt. När vi hade tittat på djuren var det några som gick till badet och några som gick till tivolit med barnen. Det var kul med karuseller, även om en del var lite läskiga. För många var det skönt att svalka sig i poolerna på badområdet. Efter några timmar var det dags att åka hem igen. Det var en rolig dag på parken Zoo. Anita.